Jag vill belysa en grupp människor i vårt samhälle som aldrig får någon uppmärksamhet. Trots att de är 100% guld. Och de jag talar om är såklart de laglydiga pedofilerna. Uff. Vilka jävla hjältar. Tänk att bara bli kåt på barn. Det är ju olagligt. Fatta vad tufft. Att det är det enda man vill ha, så får man inte det. Och då ha den jävla självkontrollen. Trots att man går ut i samhället och ser dem överallt. Till och med liksom, kan inte kolla ens på Mästerkocken utan att de dyker upp nu för tiden. Och bara, nej, inte idag. Alltså fy fan, vilka jävla zen-munkar de måste vara. De laglydiga pedofilerna. Det är som att bara kunna äta panda. Så gör man inte det. Det är så jävla fint. Att de laglydiga pedofilerna alltså. Och för att om man tänker efter. De lagliga pedofilerna. De är ju som nyktra alkoholister. Minus all cred. För det är liksom ingen laglydig pedofil som skulle kunna gå upp här idag och säga, jag har inte rört ett barn på 18 månader. Och förvänta sig en ordentlig jävla applåd. Så om ni ser en sån laglydig pedofil, så hälsa sig tack.